Först när allt hopp är förlorat och döden anses ofrånkomlig ger man den sitt rätta namn. Det var bara en lätt hosta i början. I fjol våras. En som höll i sig från vecka till vecka. Också som barn hade han ofta hostat. Men det var aldrig något att fästa sig vid. Sen kom febern i nattliga skor. Svettningar efter vilka han vaknade omslingrad av fuktiga lakan på blöta bolster. Till sommaren tvingade Cecil Winge kväva hostningen i en näsduk för att inte dra blickar till sig. Och idag är det inte ens bomullstyget studerade mönster upp av röda fläckar. Han tappade hjärtan. Kände hon fett sting i sidan som han just spelat. I bröstet var det som om en stor tyngd sökt sig en hemvist. En vars domäner brett ut sig på lungornas bekostnad och snöpt varje andetag. Läkaren kände på hans svullna halskörtlar och kallade dem för skrofflor. Ordinationen blev en illasmakande dekopp på alm, krapprot, nejlika, stensöta och stjärnanis. En halv butelj om dagen. Vad gör du? När ingen lindring kom, helt jävla? Läkaren tankfullt sina glasögon och föreslog en fond. Vätskorna i kroppen. Med pottaska frättade han upp ett hål. Och läkaren lovade gott hopp om ett tillfrisknande. Det blev inte så. Det svidande såret höll honom vaken på nätterna. Han ömsom frös, ömsom svettades. Hon var alltid vid hans sida, hans hustru. Med en trasad badde hans panna. En handduk att torka hans magrande kropp. En visa att sjunga för att få honom att slumra till för några få ögonblick av nåd. Året skiftade och vinter blev vår medan kurerna avlöste varandra. Han har suttit böjd över kärl med ättika och krita. Han har druckit osilad komjölk och andat slaggårdsluft. Om morgnarna vaknade han utmattad med kall och fuktig hud och ingenting.